Kära vänner, den svenska befolkningen, den är avlad i synd. Den är uppfödd och kultiverad på lögn. Och därför så ser befolkningen på sig själva på det sätt som den faktiskt gör. Självföraktet är enormt. Och lika så därför också självbedrägeriet. Man vill inte erkänna att man är psykosocialt spantat på det vis som man faktiskt är. Och nu står vi inför ljuset av verkligheten. Och då stundar en självbildsrevision av aldrig tidigare skådad natur. När världens mest humanitära stormakt ska göra bokslut på sig själva. Mina vänner, vi skriver den 19 maj 2021. Och minsann, om det inte har blivit onsdag. Och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, först som sist, tack för allt ni gör. Tack för ert deltagande på Facebook-sidor, på YouTube-kanalen. Tack för att ni ber era vänner titta och prenumerera på kanalen. Tack för att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni börjar ju se att det här går igen rätt så hårt. Och tack framförallt också för att ni delar de här föreläsningarna. Och att ni håller er uppdaterade på Telegram-tjänsten. Det är svårt nu att inte se varåt det lutar. Det gäller allt ifrån våra tankar som är påverkade av en språkvård till det allra yttersta exponenten för vårt beteende. Ja, vår besinningslösa girighet börjar minsann sätta sina spår i det här folkbildningsprojektet. Och minsann, det är måste göras lite mer tydligt än vad nästan alla tror. Det är ju det som är själva prylen med den här folkbildningen. Man blir fan full i skratt av det här. Alltså. Ja, men det är lite sådär. Just varje dag så tror man liksom att yes, nej, nu är det lugnt liksom. Ja, men kan ju säga så här då att det har det trots förr. Och det kommer att tros så igen. Det tar aldrig slut helt enkelt. Det är en ständig process. Det som står för dörren är att vi ska ta oss över en viss brytpunkt som faktiskt bara egentligen bygger på att det är 20% som hänger med på det här i en rimlig omfattning i vart fall. Och så är det några få procent som är lite vassare då på de delarna. Och i de här sammanhangen så är ju naturen så vist ordnad att de faktiskt sörjer för artens fortlevnad utifrån sina emellan varven rätt så begränsade perspektiv förvisso, men det är ändå av naturen ordnat så att det som sker, det är som vad som sker, och det sker för att det är bäst för naturen, alltså helheten, eller Gud kanske, om man vill uttrycka det så i så att säga religiösa termer. Ja, vad ska vi säga? Vad börjar vi egentligen med här? Vi kan väl lite kallt konstatera att om vi ska komma in på det här med vår psykosociala bildning då, eller så att säga hjärntvätt om man nu vill uttrycka det som det, så ja, det är i internationella medier så att man reser frågan hur det kommer sig egentligen att Sverige inte gör någonting åt det här PISA-fusket man har ägnat sig åt. Och det är ju lite märkligt att det får stå sådär oberört. Men naturligtvis är det ju svårt för, ja vad ska vi säga, när UNESCO och så här uttalar sig i de här frågorna. Det är ju så att UNESCO har ju samma, eller är så att säga, fött ur samma livmoder som Israel eller ja, FN i stort eller en hel rad olika företeelser globalt som så att säga är kärnan i den här globalism som vi ser
breda ut, eller har sett breda ut sig runt om oss. Och det är ju lite sådär eljest att som svensk sitter och var då en väldigt humanitärt medveten människa. Men i verkligheten är det ju så att vi hade ju aldrig hamnat i den här situationen och vi hade aldrig kommit så här långt om det inte hade varit för befolkningens benägna bistånd i den delen, eller så att säga benägna vilja att tänka främst på sig själv och inte klara av att se det här ur ett lite vidare eller mer fågelbaserat perspektiv. Ja, det är lite tragiskt, men det är nu en gång så det är, och vi, som vi brukar säga, har ju faktiskt de bästa av alla förutsättningar till utveckling, och dessutom så sitter vi på något så fint som facit i hand i det här. Vi vet själva vad som har varit här. Vi förstår vår historia. Vi förstår vår kultur, eller om man ska kalla det för avart till kultur. Det är ju inte så att vi bryr oss om varandra i det här landet på det sättet, utan det är villkorat helt. Ska man äta, då ska man arbeta. Sen om det råkar vara så att det är automatiserat allting och ingen behöver göra någonting, då ska i alla fall det vara så. Och så vidare i all oändlighet. Och det här är ett lite tokigt angreppssätt på det, den problematik som det innebär att vara en människa då. Alltså det är lite tjurigt här nu för svenskt vidkommande på bra många håll, och det blir ju lite, ja vad ska man säga, patetiskt är väl inte riktigt ordet heller, nu när då ska jag säga, myndigheterna som sådana då, som har varit upprätthållare av den här situationen och för den här globalismens räkning och vidkommande då, när de tvingas till åtgärder som är, om vi säger som så, lätt stackelbetingade, skulle man väl kunna säga. De är säkert inte alldeles så där förtjusta i det här, men samtidigt kan vi nog vara säkra på att vissa delar har nog så där delgivits instruktioner i en inte ringa omfattning, och dessutom så att säga blivit tillsagda att det förmedlas inte så mycket av det här hit och dit. Så enkelt är det. Det här skulle aldrig fungera med bara stackel, så att säga, i alla delar. Då skulle alla stackel försöka gadda ihop sig på något sätt, och det skulle bli massa extra arbete. Det måste vara infiltrerat för det här ska gå åtminstone lite smidigare. Och vi ser nu en massa olika varianter här när Folkhälsomyndigheten drar ner på pressträffarna. De har uppenbarligen mer att säga eftersom pandemin bara växer. Det kommer nya hot från Indien och Guatemala och ja, El Salvador och långt bort i stan och så vidare. Ja, det är ju ingen hejd på alla de här varianterna, och det är ju så hemskt alltså. Men då finner Folkhälsomyndigheten att de har mindre att säga. Och det här är ju så att säga lite kontroversiellt, skulle man kunna uttrycka det som, eller rent ut sagt motsägelsefullt. Det bär inte trovärdighetens prägel helt enkelt. Det håller inte vatten. Eller rättare sagt, det är inte vattenvärt. Utom i den meningen att det faktiskt gör att folk tappar helt förtroende för de här trallgökarna. Det är ju liksom bara så. Det har snart gått så långt så folk skulle kunna tänka sig att köpa en bil av Anders Tegnell blott av det skälet att det kommer bli en klenod framgent. För bara liksom ha gjort en sån grej med Anders Tegnell, det är ju, kommer vara någonting det. Helt enkelt. Det är inte så att Anders Tegnell kommer gå till historien som, ja vad ska man säga, någon större hjälte i vart fall för folket. Men å andra sidan kan man ju säga så här då, om man vill vara vänlig. Det finns ju alltid den möjligheten att Anders Tegnell, som är milt uttryckt lätt att genomskåda med hänsyn taget till vad han håller på med tidigare. Och det är väl inte sådär, ja, jättestor grej att konstatera att Anders Tegnell har sprungit enskilda nyttomaximeringsintressens rännarbanor tidigare. Det här är minst inte första gången. Och det här måste ju rimligtvis någon ha sett. Så vi kan alltså inte helt utesluta att man, så att säga, ja, stacklet har påtagit tidigt, och man tog in Tegnell som ett,
Ja, sedelärande exempel helt enkelt i folkbildningsprojektet. Jag menar, det finns väl ingen som är så illa ansedd ändå i de här sammanhangen som Tegnell. Stefan Löfven gills ju inte, men han är ju inte direkt otydlig i sitt, så att säga, om vi ska kalla det för statsministerskap han heller då, som gammal anställd på BAE Hägglunds. Det är ju inte så. Han hamnar ju inte i facklig position i ledning där utan så att säga veta vem som, vilken hand som föder honom. Det tror det väl ändå vara någonting som fler borde klara av att begripa det. Och det här är ju liksom ingen långsträckt logisk kedja liksom. Det är det ju inte. Och det här klarar ju faktiskt i princip alla som hör av och förstår nu direkt. Det gäller bara att sprida budskapet och som sagt, det är upplysning till vidare ledning och upplysning som gäller. Och det här går ju som tåget. Vi kan konstatera att de här övriga inom alternativrörelserna, om vi ska kalla det för det, de börjar av tvång och nöd att närma sig den problemformulering som vi håller oss med, och de har ju inte sådär våldsamt mycket att välja på. Dock så ser man inte några så att säga direkta angrepp eller så att säga någon större animositet mot investorsfären, och det är väl inte det att vi tycker varken hit eller dit om de individerna, för vi känner dem inte. Så kan man ju inte liksom riktigt heller dra det i all oändlighet, men det är bara att konstatera det faktum att de här intressena har funnits inblandade i princip allting dåligt för människan i stort. Det har inte varit av något allmänt välviljeintresse som utvecklingen har skett under 1900-talet. Det är inte en möjlighet till det. Men Tegnell, han är ju vad han är, vad det nu är. Och vi kan konstatera att det kan inte utesluta att han faktiskt är så dålig som han är av en anledning alltså. Det där är inte något marknadsföringsmässigt geni alltså. Han är en marknadskommunikatör av sällan skådat snitt och märke. Det är ju märkligt att inte en enda PR-byrå hade kunnat ta tag i det här bättre. Han fick ju rätt många på tvären direkt om man säger som så. Ja, och vi har ju det här med vad vi är för någonting själsligt i den meningen. Och det är ju naturligtvis i de här tiderna någonting som dras till sin spets också. Det är så att människor måste lära sig förstå skillnaden mellan kontroll och ägande. Där det här ägandet, det kan, ja, det är ett milt uttryckt, diffust begrepp till sin innebörd. Sin faktiska funktionsmässiga innebörd, den är väldigt, väldigt märklig. Och det där måste folk börja fundera på, vad är det här för någonting egentligen och vad innebär det? Det är någonting som är viktigt nu. Och ja, man har ett exempel då på SVT för att belysa det här då. Och Bengt, han ville bygga ut drömhuset och han förlorade halva tomten. Kommunen bara snodde det rakt av, det var inte så mycket att be för. Och så där är det ju. Hur fan äger man mark? Hur äger man någonting överhuvudtaget? Om man bortser från sina känslor och tankar som man bär inom sig. Det är någonting som är värt att fundera på för väldigt många fler nu. Vad är det för någonting? Det behöver ju liksom inte vara så att man någonting förändras sådär jättemycket. Men man måste nog tänka sig i alla fall att alltså det måste sättas in i ett större perspektiv eller ur ett större perspektiv. Det är viktigt nu. Och det här är ju inte någon liten del av den svenska folksjälen, naturligtvis. En trygghet i ägandet. Och sen har det här då den fasta egendomens trygghet, eller vad vi ska kalla den, där har ju expanderats till att omfatta, ja, bostadsrätter. Jaha,
Man äger en rättighet. Ja, det vill nog fan till att den är värd något. Och om den är, så att säga, denominerad i pengar eller betalningsmedel, då märker man att man börjar närma sig en otrevlig kant på ett stup. Det börjar se dumt ut helt enkelt. Ja. Och det där är ju liksom en massa tankar för väldigt, väldigt många människor. Men det finns inte mycket att välja på heller. Vad ska vi göra? Köra vidare och tro att det håller? Nej, det gör inte det. Räntebelastad, enskilt kontrollerad skuld. Den är vad den är. Till sin innebörd och funktion. Det finns en löptid, det finns ett nominellt belopp och det finns en räntesats. Det är vad det är. Men frågan är om det ska utgöra fundamentet för samhället, alltså en samfunktion. Vi ska samverka inom en konkurrens som det automatiskt blir med det här betalningsmedlet. Det är ju lite speciellt ändå. Som grundläggande tanke för samhället. Och man ska ju då inte oroa sig för mycket för marxism och de här grejerna då, för det är tryggt. Det är samma materialistisk eller filosofiskt materialistiska bevekelsegrund för, så att säga, både kapitalism och marxism. Och det är en häpnadsväckande frånvaro av innehållet, eller så att säga den funktionella innebörden av betalningsmedlet. Det är helt fantastiskt faktiskt. Man har ju gått så långt så man har stora delar av befolkningen här i Sverige idag till exempel som tror att pengar skapas genom arbete. En mycket intressant grej. Som många har faktiskt, den tankekedjan har de inte börjat på riktigt än, men tro mig, det kommer snart. Alldeles, alldeles säkert är det så. Eller helt jävla säkert som vi brukar säga. Jaha. I USA då, som är då tillsammans med den här covid-idiotin som ska dölja den här situationen med det valutafinansiella systemet och ekonomin då, så är ju, ja, då är ju det kärnan, eller vad vi ska säga, i den här problembildningen just nu då, att dels har man då blåst upp det här med statistik då, det är ju liksom en statistisk kuliss. Det är ju liksom, alla andra sjukdomar försvann och alla fick covid istället då, sådär, och ja, i princip, men lika många dog, ja, och så vidare sådär. Och det har ju varit en rad olika, ja, förvecklingar kring det här, men vi återkommer lite mer till det också då. Hur som helst, ja, Rasmussen reports on Twitter att, ja, det var lite tråkigt det här med 4G-modem installerade i de här rösträkningsmaskinerna. Det är ju förargligt. Och vi tog upp för några veckor sedan då att man ägnade sig åt signalspaning i, så att säga, vissa områden eller vissa counting. Det var ju lite lacho. Vad kunde det bero på? Och där har vi det. Naturligtvis. Det var som vi sa. Det var så att det hölls på ett sätt som, ja, i alla fall inte kunde observeras utifrån. Det var ju lite trist historia att det kom fram. Men återigen, det här har varit riggat. Det har varit riggat från lång tid tillbaka. Och man får också se det så här att valet 2018, det här mellanvalet, det gick alltså av stapeln efter det att Donald Trump hade skrivit den här exekutivorden. Men det blev ingen reaktion. Den uteblev. Man hade alltså något större i sikte med hela det här projektet som är en del i det globala folkbildningsprojektet i sin tur. Och det är väl bra att tänka på nu. Och återigen, de anglosaxiska medierna, eller ja, alternativa medierna, de närmar sig också. De har ju en lite annan, ja, infallsvinkel på sin problemformulering. Men här inne är det ju räddhågset som fan.
Det är ju inte folk som ställer sig längst fram och så att säga följ mig. Det är ju inte så. Ja, det finns ju många som säger följ mig i bekräftelsesammanhang på Facebook. Absolut. Och det kan man väl... Ja, det är ju svenskt och sådär. Och det här är ju någonting som är lite... Det är upplysningen som går främst. Och egentligen så är det ju så här att alla borde vara glada om det fanns någon som bedrev upplysning bättre än vad man själv gör. Och liksom kunde leda det här framåt snabbare på det sättet utifrån den horisont man själv har. Eller perspektivbildning, alltså parallella perspektiv sekventiellt då. Men det är ju ingen paradgren det här i det här landet. Och naturligtvis som en konsekvens av den folkbildning och den folkbildningsprocess som har förevarit under de senaste 200 åren eller så. Det här har ju skötts med stor omtanke och omsorg. Naturligtvis. Dummare har man inte varit. Det är rätt så säkert och rätt så klart numera också. Vi har en massa historia i Mellanöstern. Och det är ju klart att när Associated Press och Al Jazeera får sin byggnad kollapsad, då är väl det som det är. Helt enkelt. Och återigen med Hamas till exempel. Man chansar inte från den djupa statens sida. Benjamin Netanyahu är tydlig. Den djupa staten har styrt Israel hela tiden. Risken, eller chansen, eller möjligheten att inte den djupa staten la fingrarna på Hamas, eller till och med skapade Hamas, den kan vi helt bortse ifrån. Det handlar om att underhålla konflikten i den meningen. Absolut. Och det kan man ju säga att den djupa statens våta dröm en gång, det var väl naturligtvis ett stor Israel fyllt av inre konflikt. Det vore väl bra. Faktiskt. Och då tror väl då naturligtvis höger vingen på fågeln i Israel att men om vi bara fick ett slags sparkade vi ut alla andra bara. Vi tar lite etnisk rensning och sånt där som vi själva säger då förvisso att det är lite dumt att göra mot de som kallar sig för judar då. Men etnologi och religion och de här grejerna, det är rätt så godtyckliga begrepp i sina grunder eller sina funktionsmässiga grunder kan man säga, som tycker och anser står överallt här nu. Och det är ju lite som med inte bara vara tvekönad utan tusenkönad. Och Sverige är ju naturligtvis en ledare. Och så, det är som om en händelse då, en ledande nation, ett ledande land i de sammanhangen. Alltså, vi börjar förstå att det här mönstret är ju liksom genomgående. Det är hela tiden, överallt och aldrig någonting annat. Det är så djupt rotat här så att det saknar motstycke. Det är vår kultur, det är inget annat som är vår kultur. Och de här som tycker att vi ska bevara svensk kultur tycker jag ska fundera lite på vad det är som är bra och speciellt värt att bevara. Vi kan ju säga att värderingsgrunderna, de är ju vad de är och det är inte vad vi har trott att de var. Så är det också. Så visst, det är trevligt med sill och snaps och en potatis eller något så. Och lite gräddfil. Och det är trevligt med ett julbord och de här grejerna. Absolut. Men vad är det egentligen då som är den svenska kulturen? Kultur är ju någonting som odlas och kultiveras fram. Det är historien som vi berättar om oss själva för varandra.
Och det gör vi genom ett språk. Och språk är uppbyggda av ord. Ord kan påverka tankar och därmed känslor. Vi kan utvecklas om vi utvecklar vårt språk, vår förmåga att kommunicera med varandra och vår omvärld. Och då kan man konstatera att den svenska språkvårdens uppgift under väldigt, väldigt lång tid har haft ett syfte. Så är det. Och för vår del är det ju så jävla banalt så att det räcker med att ta reda på vem Erik Welander var. Använd med fördel sökfunktionen på bloggen och konstatera att det är inte möjligt att det här har haft ett vällovligt syfte ur allmännas perspektiv. Det är inte möjligt. Det finns inte. Nej, zipp. Det är borta. Har alltid varit. Det går inte. Det här har haft ett annat syfte. Och vi ska väl säga så här att varken statsrådet Bagge eller då herr Welander eller Holmberg har varit några, så att säga, stora humanister i den meningen. Det här med fyred var vad det var, och nu behöver ju inte det, även om Welander var mycket nere i Tyskland och så här vidare, då, så behöver det ju inte, så att säga, bara vara den här idén om, ja, raser. Men man kan väl säga så här, det börjar ju i dagens ljus ändå bli lite grann så här att det är svårt att hålla fast vid det här med rasidéerna. Och om när till och med SVT kör om hundraser. Det är ju lite märkligt. Eller hästarna kör med linjeavel i det här landet. Jaha, vad kan det vara för någonting då? Jaja. Ja, men de får inte... Åttabenade en i alla fall som Sleipner i den fornnordiska mytologin. Jag vet inte om den aspekten är liksom, ja, som man säger, ett varnande exempel. Men ja, man har väl i alla fall, jag har tänkt den tanken vid något enstaka tillfälle att det är ju för dråpligt egentligen i så fall. Jaha, och vad ska vi säga? Det är rätt så spänt på många håll naturligtvis. Och det beror ju på att många människor lever ju i de här villfarelserna om att det är det ena eller andra. Och ja, en stor aktör på den internationella scenen i de här teatersammanhangen, det är ju Turkiets Recep Tayyip Erdogan. Och han lär ska vara väldigt bra på fotboll, sägs det så här. Och det kan man väl tänka sig när det gäller det psykosociala bollsinnet för olika länder och såna här grejer, de här indelningskulisser, då kan man säga då saknas det ingenting alltså. Han är oerhört skicklig på att, ja, så att säga, spela det här opinionsbildningsmässigt i en teater som han inte med någon som helst rimlig trovärdighet tror på. Men det kan man säga, alltså, det är en maskhållning som heter duga, de här raseriutbrotten han får. Ja, det är ju lätt att tänka sig att han är, karln är lite kolerisk rent utav. Men som sagt, det är inte så på de här nivåerna som Recep Tayyip Erdogan befinner sig. Att vara kolerisk, det är liksom ingen tillgång i de sammanhangen. Utan det som är tillgång där, det är det som, ja, strategisk finess och eftertänksamhet. Det är vad som gills för att vinna. Att stå och gorma och vröla och bete sig, va? Det är liksom inte prylen. Och det som är så bra då, det är ju att, ja, vi reser på Erdogan senaste, 84 miljoner turkar kommer att försvara Jerusalem, säger han lite sådär. Ja, men det är en typisk sån grej som, liksom, det är lite på ändå alltså. Jaha, och han säger naturligtvis för att göra det hela lite bättre, eller föra smärta till skada då, att Biden har blodiga händer för att han stödjer Israel. Jaha, det är NATO-allierad till till USA det här alltså. Okej. Okay. Jaja, ja. Och de hävdar då, eller Ankara och Erdogan hävdar att de kommer att tillhandahålla alla möjliga stöd i politiska och militära sammanhang för
för att internationella steg ska vidtas för att befria Jerusalem. Ja, det är som sagt, det är inga blyga ord i de sammanhangen, och man får väl nästan tro att han har, så att säga, tänkt på vad han säger. Det kan ju vara så, vem vet. Och det kan ju vara ett, så att säga, strategiskt kalkylerat utspel med ett opinionsbildningssyfte som ligger i linje med folkbildningen. Vi kan ju, för att göra det här till vårt svenska perspektiv, kan vi tänka oss sådär. Alltså om statsministern stod och vrålade så här: 10 miljoner kommer försvara! Ja, men då skulle alla bara, nej men vad fan, inte jag eller det där. Kan inte fan glömma, jag tycker det är helt skitoviktigt. Alltså jag skiter i det, jag liksom, not my business. Så, ja. Det är ju liksom prylen. Vi skulle inte i det läget tycka att Stefan Löfven, det tycker vi inte ändå, men då skulle vi, det inte ens här i Sverige skulle det där gå hem. Och det går inte hem i Turkiet heller, det är helt säkert. Utan det här blir ju till att anpassa sig till verkligheten för Recep Tayyip Erdogan. Faktum är ju faktiskt att han redan gjort det. Och det här skulle aldrig hända om man inte hade gjort det redan. Det finns inte på en karta. Det var inte de goda, fina krafterna i form av CIA och gulenturkarna där, eller gulenisterna, som, alltså, alla vet nu att de låg bakom det här, inklusive Recep Tayyip Erdogan. Ja, det var inga goda syften bakom det. Det är ingen idag som tror att CIA är liksom en jättebra organisation som syftar till allas bästa. Nej, det bildades inte med det som syfte, och det har inte verkat med det som syfte, och det är inte en organisation som har det syftet nu. Det kan möjligen finnas delar i det där, absolut, det gör det ju såklart, eftersom det är infiltrerat för att kunna få en kulde vid behov här. Och som vi har sagt, vad man ska med de där kolosserna till. Det är en annan fråga som många, många människor måste tänka på nu. Och dessutom tänka på att det gäller även Sverige. Det är ju lätt att göra den analogin om man tar och översätter vad Recep Tayyip Erdogan säger. Och sen tänker man sig in i situationen, hur hade vi reagerat om han hade sagt? Hade vi tyckt att säkerhetspolisen som understödjer och ger honom de informationsunderlag som gör att han fattar den här typen av beslut som leder fram till då att han förmedlar den här typen av information med ett opinionsbildningssyfte? Jag menar, Sverige är Sverige. Någonstans börjar de här grejerna. Gustav Oscar Wallenberg fanns i Turkiet på plats när det här jävla spektaklet började. Och historien bakom det kan ni då se på den här föreläsningen om det det militärindustriella komplexet och underrättelsernas framväxt under 1900-talet. Det är som sagt viktigt, och som många påpekar, det är oftast, det är alltid så kan vi säga, att ingenting av det som förmedlas, från mig till exempel, det är bara en sak. Det är alltid flera saker. Det har alltid flera innebörder, och dessutom kan de här flera innebörderna ofta ha bäring på samma målsättning. Men ändå innehålla två aspekter av samma sak. Det är värt att fundera på, därför kan det vara bra att titta på de här flera gånger. Man missar saker första gången oftast. Och ja, det är Sergej Lavrov som agerar i fråga om Norge och varnar då mot att låta NATO få tillträde till Arktis. Ja, det är ju trummorna som mullrar i fjärran nu. Och det måste vara så, som vi har sagt en rätt lång tid nu, att det måste bullas upp. Och ungefär som i sagan om ringen. Och men lite förskjutningar kan vi nog ana i det här också. Men det kommer vi åter till, och det har väl att göra när det här ringen trillar ner i lavan. Och frågan är väl om inte den har gjort det nu. Men det kommer vi
till senare. Nu måste det hur som helst bullras här och var. Och det gör det ju som sagt rätt ordentligt i Mellanöstern och konflikten kring Israel och Palestina. Det har vi just gått igenom nu med Recep Tayyip Erdogan och sådär. Jaha, det är ju annat i USA och det är som vanligt med de här valfusken. Den här valfusken av mer teknisk karaktär börjar nu trycka upp sina trynen lite här och var. Och ja, det är ju naturligtvis att alla de här juridiska instanserna som har då nekat de här prövningarna på legal standings eller rättslig grund då, så att säga. Det finns ingen juridisk part som kan göra mot någon annan juridisk part det som efterfrågas. Så det är liksom den rättsliga grunden i det där. Och, det där kan, och därför kommer man aldrig till någon granskning på, av den här bevisningen som har varit tidigare. Och finessen med det är ju att man så att säga ska kunna ta fram den tekniska bevisningen som de här auditsen eller revisionerna innebär då. Och det är ju rätt så viktigt. Och de här kommer ju upp då nu i allt snabbare takt och i en större omfattning. Och då gör ju då att nu ser man ju att det här är ju systematiserat helt plötsligt. Det är ju ingen slump att det här sker då i ett antal olika county och ett antal olika delstater, och det är så att säga samma nettoeffekt då på alla de här åtgärderna. Och det här har man naturligtvis då all data på redan sedan valet upphörde, så att säga, klockslaget där. Det har man haft hela tiden nu. Men hur som helst så upptäcker man nu då att de här rösträkningsmaskinerna kan öppnas igen efter valet, och de kan köra mer då så här röstsedlar genom maskin, och de kan skriva ut en ny lista då på de här rösterna, och sen kan de bakdatera den här listan. Och det är ju en fin grej att ha. Och man undrar ju varför den möjligheten överhuvudtaget finns i en sån maskin. Varför finns den möjligheten? Ja, det kan man ju undra. Och ja, om det är trovärdigt med vad den möjliga förklaringen är, det får man väl bedöma en varsvis då, så att säga. Mm. Jaha, det är tråkigt det här, tycker då Michael Flynn, och han håller sig lite olika i när det gäller då så att säga analysen och vad han, ja så att säga, han är en liten truppgubbe den där, alltså på det viset att han, ja, han pratar till menige soldaten ofta. Och ja, han tycker då att det här, om du är globalist då eller elitist då, så ja, och försöker sälja invasionen av den här globala utopia via den här Great Reset, så ja, då ska man tänka efter igen alltså. Och det här meddelandet går inte hem längre. Alla börjar förstå, och ja, det är lite speciellt. Och det är sant, i stora delar av världen så har man kommit längre i en del aspekter, eller ur en del perspektiv, så är det absolut. Men när det gäller själva målrakan så där, så har ju kanske inte många länder ens upptäckt var den ligger. Och det är ju lite annorlunda här. Det är inte så många som tror längre att en mystisk religiös sammansvärjning eller en, ja, vad det nu är, men är grunden till det här. Nej, men det inte, finns ju inte på en karta. Det innebär ju att de som så att säga kategoriserar in sig i den ena eller andra grupperingen, om man nu är trans eller om det är religion eller vad det är för någonting, de är ju också offer i det här i någon mening. Det är ju som det är. De är grundlurade. Och Sverige är ju då
neutral. Alltså vi, och för säkerhets skull så är vi då mest grundlurade som neutrala och fredsälskande och humanitära och så vidare. Det kan ju vara värt att fundera lite i de här termerna nu faktiskt. Ja, EU-bestämmelser riskerar att försena vaccinpassen, och det är ju trots att Sverige tagit fram sina vaccinpass i rekordfart. Och ja, man kan väl säga så här att när vi börjar, eller när så att säga, SVT börjar flagga för den här förseningen av användningen då på det viset. Ja, de flesta har ju faktiskt förstått att de så att säga rättsliga betingelserna för de här vaccinpassen då, de är ju lite sådär sankmarkiga, eller? Ja, de bär inte riktigt helt enkelt. Det är jättetydligt nu att man anser att det behövs mer folkbildning här i Sverige. Och det är ju väldigt överraskande, men det är ju så det är naturligtvis. Och därför kommer ju de här, så att säga, excesserna, eller då exemplen, men det är excesser alltså. De kommer ju bara bli värre på så vis. Det kommer bli mer och mer övertydligt hur jävla dumt det här är. Och sen är ju då frågan om vad innehåller det här vaccinet för någonting på så, i så mått och då. Och som sagt, vi har svårt att se det som att det här är någonting som sker med risk för den allmänna hälsan. Och då ur perspektivet av att det finns ju faktiskt krafter som motverkar den djupa staten. Det finns sådana också, ja. På en global skala. Att de har vidgått det här på något vis. Och då kan man ju säga, nej, men de tar det här offret då för att själsligt dana befolkningen. Ja, möjligen, men knappast troligen. Det är svårt att kommer vara svårt för många att acceptera att man gör så helt enkelt. Det är nog så. Det är inte tecken på stor styrka när det gäller att förlåta sig själv, om vi säger som så. Det är hämndlystens småaktighet i så fall. Så är det också. Det är ju lite speciellt faktiskt när Anders Ygeman får klä skott för sådana här dumheter. Och Ygeman är ju inte någon minister som åtnjuter befolkningens fulla förtroende. Naturligtvis, det borde ingen deltagare i horhuset vara, alltså Rosenbad. De ska inte åtnjuta något som helst förtroende. För det finns ingen adressering till en problemformulering värd namnet i de här sammanhangen. Det finns ingen analys. Det finns en PK-korridor som är så snäv så befolkningen får gå på sidan för att kunna komma framåt överhuvudtaget, eller åt sidan då. Och det är väl det som är lite prylen. Den är så snäv nu så det spelar ingen roll. Vi går bara en riktning och det finns bara en möjlig riktning i den här. Och sen gäller det bara att vrida på korridoren då. Ja, man får väl säga att när covid-bomben slår ner i Arjeplog då mellan 1-2% av befolkningen är smittade. Och ja, det rör sig om enorma befolkningsmängder, det är nästan som Kinas befolkning. Ja, och de här testerna, de går ju att köra på olika många cykler beroende på önskat resultat. Det är ju en valmöjlighet man naturligtvis håller sig med ut. Utan någon som helst möjlighet till insyn. Så ja, när det kommer sån här svårartad. Ja, och när man håller sig då dessutom. Så man utser då en riskgrupp då som innehåller i princip då hela sjukdomskatalogen då. Över möjliga sjukdomar som dödsorsak då. Så där, då är det ju inte sådär super svårt att tänka sig då att det kommer ju bli en viss överrepresentation i dödsfall i den gruppen. Med viss naturlighet alltså. Så, och då kan man väl kanske livligt föreställa sig också att det egentligen så, ja, det här vaccinet egentligen.
Men som sagt, man får ju ändå ett register trots allt. Och det vore väl ändå det mest, så att säga, smakfulla i de här sammanhangen. Sen är det ju då att den här riskgruppen, det är klart att folk blir sjuka. De har blivit sjuka tidigare och de kommer bli sjuka efter det här också. Det är alldeles säkert. Och om några får någon form av lungproblem eller vad det nu är för någonting man får. Så det skulle ju kunna vara så att folk får det fortsättningsvis också, även när den här sjukdomen är, så att säga, om man nu ska kalla det för det, eller vad vi ska kalla det för, är, så att säga, försvunnen. Själva, ja, och sen må det ju vara liksom det ena med det andra med de här forskningarna omkring de här virusen och så vidare. Men och, ja, det är som sagt, den här virologiska diskussionen, den är ju som sagt lite annorlunda och den har inte riktigt bäring på utvecklingen i stort. Eftersom utvecklingen i stort är ett så att säga opinionsbildningsfenomen, det gäller att kratta manegen. Men frågan är hur man egentligen har krattat den här manegen alltså. Och man kan väl säga så här att, ja, om det nu visar sig då att den här sjukdomen inte är så farlig som, eller kanske inte är alls vad man säger att den är, då är det väl så att då kommer ju en del har, så att säga, fått ett kvitto, eller har lämnat ett kvitto i vart fall, på sin egen förmåga till kritiskt tänkande. Så. Och när man öppnar hela delstater i USA till exempel och så vidare. Det är liksom ingen snack om att det går att sprida, ja, så att säga, biologiska stridsmedel via coronastammar. Alltså, det är alldeles säkert så. Och, men ja, vad det här egentligen är, det är ju liksom jättekonstigt. Eller covid-stammar heter det då. Ja, corona är ju krona då. Det är väl så att säga en mera adekvat beskrivning av vad det här förefaller höra hemma egentligen. Så då. Men det här är ju någonting som världssamfundet har påtalat då, att ja, USA skyller på Kina och Kina har senaste tidens svårigheter beroende på ett fåtal svenskar och så vidare. Och de här fåtalet svenskar flyger ut och in i Kina som de behagar och hämtar labbutrustningar och gör testlabb på Karolinska och så vidare. Det är ju inte så där vrålkomplicerat om man säger så här. Och Tedros och Fauci, de här, är ju kopplade på det sätt som de är till läkemedelsindustri och olika akademiska institutioner. Ja, det här håller på länge för den här bakgrundsstrukturen, och redan 1963 fanns det då i australiensiska tidningar uppgifter och, ja, så att säga, lite grann om det här med mobiltelefonin. Och man ska tänka på att det här är just någonting som ligger decennier före. Och när allmänheten får någonting, då är ju så att säga den militära nyttan med. Det börjar ju där då, så att säga. Först är det den dolda militära nyttan då, så att säga, ur ett underrättelsetjänstperspektiv, och när det här kan användas operativt till exempel och så vidare. Och sen kommer den reguljära nyttan av det här in i bilden. Och sen då kommer då den allmänna nyttan av det här. Och då har man väl, så att säga, anpassat samhället när det här, för när teknologin dyker upp, så börjar man en långsiktig samhällsanpassning av det här. Återigen, där har vi de här implementeringsorganisationerna, vi har Bilderberg, vi har trilateralerna och vi har de utrikespolitiska instituten till exempel då, som ska implementera de politiska åtgärder som ska utgöra smink då på grisen för att det här ska kunna gå vidare som det gör. Och det är ju värt att tänka på om igen, ur olika perspektiv. Det är viktigt att, så att säga, hänga på här nu, för som ni själva märker, det går jättesnabbt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Omni är ju rätt så stacklat, skulle man kunna säga. Det är ju ingenting och hänga julgran för 5 öre. Man räknar kallt upp då att svenska bolag vill gå ihop om beredskap till nästa krig
kris då. Det är ABB Sverige, Volvo-koncernen, Saab och Mölnlycke som vill utveckla en krisförberedelse. De här företagen är vinstmaximerande. De här företagen tillhör en och samma intressegruppering som styr och bestämmer. Och det nämner inte Omni med ett pip. De missar den gemensamma nämnaren i det här. Nej, men inte det, eller missar. Nu kan man ju säga så här att det är stacklat, det är ju tydligt då eftersom de missar det. Folk ska begripa att Omni är skit men är tvingade att göra det de gör. Det är inte så att journalisterna är så urbota korkade att de här företagen som faktiskt sysslar med strategiska produkter. Det strategiska med skithuspappret, det märker man här förleden då. När det var tomt på hyllorna bara de visslar lite i tidningarna. Ja. Det värsta som kan hända alltså. Chipset, makaronerna och skithuspappret alltså. Ja, det är lite tråkigt, men det finns att ta i alltså. Det är ingen snack, vi är inte i mål riktigt än. Och vi kommer aldrig komma i mål, eller vi kommer komma jättelångt hos vem, men det kommer aldrig bli så att hela mänskligheten är fullkomlig. Då kommer den att upplösas bara. Så det kommer aldrig att gå. Det kommer alltid finnas mer att upplysa om och det finns alltid mer att leda. Och inte minst sig själv, och själv kan man heller aldrig bli fullkomlig. Det är så. Men ABB och Volvo och Saab och Mölnlycke lyckades inte. Om ni ser den gemensamma nämnaren i. Det är ju lite speciellt får man säga. Man skulle ju kunna ana annars att säga, koncernledningen kunde ha haft ett ord att säga i de här grejerna också. Ja. Och bara det själva prylen då att de här företagen som är enskilt vinstmaximerande ska göra någonting som är ett samhällsansvar. Jag menar, det var ju som, men vore inte det lite praktiskt att de då gör den här förberedelsegrejen då tillsammans och sen så när det inträffar en kris då får de för sig höja priserna till exempel. Ska alla säga nej, vi vill inte betala. Nej, då får ni inget heller. Nej, men det blir så där nu. Alltså, det här med vad ska vara enskilt kontrollerat och vad är enskilt? Alltså, den här kontrollen är frågan hela tiden. Alltså. Det är det som är frågan. Och ja, som sagt. Det är också så att det går vidare med det här med 1619 och vad ska vi säga, den svenska stormaktstiden är ju liksom står för dörren här och börjar, och många i USA då på demokratisk sida då håller ju på med det här 1619 rörelsen då, och den har en tendens att vara precis tvärt emot allt som vi berättar om eller vi upplyser om. Så, och det kan ju finnas en tanke med det naturligtvis. Det är väl det som är kontentan eller vad ska jag säga. Och det finns en sån här Space Force-chef som har blivit sidesteppad då. Och naturligtvis så har han gjort det han ska när det händer. Det är ju liksom inte så att det här kommer i eller som det ser ut nu. Va? Det är ju planerat sånt här. Ingenting annat alltså. Och nu uppdagas då en massa, om vi ska kalla det för, eftersom militären ska vara opolitisk i det här, eftersom konstitutionen bygger på den parameterns förekomst då, så är det ju väldigt olyckligt då om det bedrivs politik inom militären. I princip så skulle man ju kunna säga så här att poliser, präster för all del, läkare, militärer och så vidare här, domstolsväsendet eller rättsväsendet, skulle de ens få rösta? Är det rimligt? Man måste tänka lite vidare i det här. Hur egentligen är det? Och vad borde egentligen någonting vara? Och det är ju som så att vi kommer inte nå fram, men till alla människors fullkomlighet, men det är lika förbannat dit vi måste sträva, och det är rätt bra att komma ihåg alltså. Jaha,
Det är tempoväxling i USA när det gäller då opinionsbildningen kring de här valfusken och vad de kommer att leda fram till i ett efterspel här. Och ja, Donald Trump, han håller rätt hårt nu i det här som jag sagt. Han säger det rakt ut, det finns inga... Ja, och sen kommer den här tekniska bevisningen och det innebär att rättsapparaten i USA som har hävdat, eller rättare sagt det skulle de ju göra då, för det här skulle gå i takt då, de här sekvenserna. Så det måste ta den tid det tar. Man vet redan liksom ungefär vad det här rör sig om för tidsrymder och man gör så att säga rätt så vittgående insatser för att inte folk ska tappa tålamodet, men ja, ändå vet man också att det här kommer att ta längre tid än vad de får de höra det direkt. Alltså det, då pallar de inte, då ger de upp. Alltså. Så där, och då, det blir inget bra. Utan du måste hålla fokuset i den här opinionsbildningen på mottagarsidan. Alltså det, mottagarsidan måste hållas fokuserad och hela tiden lockas framåt steg för steg tills man då ser vad det här är för någonting ur ett allt större perspektiv. Perspektivet vidgar sig med djupet då. Ja, det är en rad olika dumheter naturligtvis som kommer ur munnen på Jens Psaki. Det är det ju alltid då sådär och ja. Men ibland så kommer det bra saker också. Och vi har sagt det här om Jens Psaki förut. Och precis som vi sa tidigare med Anders Tegnell så är det oerhört svårt att tro att Jens Psaki gör vad hon gör utan en väldigt stor eftertanke. Och för att koppla tillbaka till det här svenska covidpassfördröjningen då som, ja, vad ska man säga... Anders Ygeman ser ut som en ledsen hund när han sitter här på bilden och ja, om inte annat kunde man ju tänka sig att det kanske inte är den smartaste bildsättningen ur ett opinionsbildningsperspektiv. Varför gör man så därför? Och det är självklart man gör ju så med en baktanke. Så är det ju såklart. Ja, Jens Psaki, hon är ju då någonting som får Anders Ygeman att framstå som både genomtänkt och verserad och inte som någon jävla korkad flåbuse liksom. Men i alla fall, hon tycker i alla fall då att det här som Anders Ygeman säger, det är ju den här jävla galenskaperna. För hon säger nämligen så här att, eller man säger så här, Vita huset insisterar att den federala regeringen kommer inte implementera covid-19 vaccinpasssystem. Alltså det är inte bara frågan om, för det kommer inte att hända alltså. Säger hon nu. Jaha, vad ska Ygeman säga då? Ska han säga, Joe Biden är en idiot? Det är kanske inte det mest lyckade att säga nu. Men är inte långt borta att han kommer att säga, eller tvungen att säga det. I alla fall, han måste ju skydda husse. Så. Och vad ska vi säga? Vi garvar lite och slår oss på knäna. Det är som sagt, Jens Psaki, hon gör någonting som är rena provokationen mot den djupa staten. Och alla ser att ja, men det klarar alla sig. Men nu säger ju faktiskt, nu själva syftet och strävan bakom de här två olika parterna, Anders Ygeman och Jens Psaki som taleskvinna för Vita huset, det är liksom diametrala förhållanden. Rätt diametralt förhållande. Och det är ju lite sådär, ja, lite annorlunda helt enkelt. Och för att det här ska bli ännu bättre så återgår vi till en liten omni då. Eller omni kan man ju dra till. Jag undrar vad tanken var bakom det här från början egentligen. Men det kan ju vara som det. Men det ska inte utslutas det heller naturligtvis. Alltså. Och då är det så här, krav på Polen blir bättre på att värna HBQ. HBTQ-rättigheter. Och det har ambassadörer och diplomater från ett 40-tal länder. De här 40-talet länder
vågar man nästan påstå man kan märket på telekominfrastrukturen på. Eller? Det kan väl vara så att det är känt helt enkelt. Och ja, Polen är ju då inte minst ett sånt land som också har den här telekominfrastrukturen och har haft väldigt länge, och det sitter väldigt djupt. Och man kan ju tänka sig så här, att om man nu från den sida så ska motverka den djupa staten kommer på de här grejerna. Verkar det inte då rimligt att man, så att säga, det är klart man måste ha en upparbetning av själva, så att säga, opinionsbildningsklimatet, så att säga, göra manegen där man kan så i den, sådär alltså, så att inte bara hamna på hälleberget. Men att man då börjar i nådpunkterna, det är väl liksom rätt så bra. Det kan man ju säga, det når man mycket med högre verkningsgrad om man gör. Och sannolikt finns det en möjlighet att då, ja, den kinesiska staten och Ryssland och USAs förenta stater under Donald Trump, de har faktiskt strateger som klarar av att räkna ut det där. Och om inte annat så har de faktiskt datorer också numera till hjälp för sådana saker. Så det kan inte vara omöjligt att det är så här. Och så att säga, situationen med Lukashenko till exempel och Vitryssland är ju någonting som är oerhört speciellt. Det har valfuskats där under evärdliga tider. Men så länge Lukashenko sprang i rätt rännarbana, då var det en fråga. När han började springa och i någon annans rännarbana, eller så att säga, vände sig mot den tidigare rännarbanans intresseriktning, då hände det grejer. Och att det här är någonting man har utnyttjat för att kunna exponera vad som föreligger över stora delar av planeten. Och det, om hela frågan handlar om opinionsbildning och opinionen. Men det här kunde man inte räkna ut då på alla de här rätt så stora kontoren, tror jag de är faktiskt. Ja. Det är liksom inte så här lite, utan det är något större, något högre kapacitet. Mm. Så är det. Och ja, vad ska vi säga? Det är naturligtvis lite tråkigt att konstatera då att det duger inte med allas lika rättigheter, och varför gör det inte det? Och det borde ju vara allt mer uppenbart, och det är allt mer uppenbart var de här grejerna kommer ifrån, med HBGT-rörelser, Pride-rörelser och så vidare. Styrningen kommer från en och samma plats, men det går inte att allting alltid uppstår på den platsen. Det måste ju komma som en influens utifrån och sätta till ett redan förberett bord då. Såklart. Och ja, var kan det vara? Sådär. Och som sagt, det är som en lite tråkig grej för svenska medier att det här med teknisk bevisning dyker upp och de inte kan säga någonting om det. Det får man väl nästan, ja. Jag tror att många önskar nog faktiskt, även för jag är lite böjd och tror liksom att, ja, det är svårt liksom att säga sån här grej som att nej, det satt inget 4G-modem i de där maskinerna. Så nej, gjorde det inte det liksom? Nej. Hä? Men vad gjorde det där om det inte satt där? Eller? Och nu kan man inte, det blir ju väldigt, väldigt, väldigt tydligt då, som några av er faktiskt har gjort inlägg om till och med, om det här. Och det är ju lite bisarrt liksom, men ska ni inte ens, nej. Och det handlar alltså om folkbildningen här i Sverige då, och det är tesagt utifrån, alldeles alldeles säkert då. Ja, vad ska vi säga, man visar bilder på de här korten då, finns på Twitter då, när de sitter på de stora kretskorten, eller man, så att säga, enheterna sitter monterade på de här kretskorten, och det är ju klart att det är ju som, är den inte därifrån? Men de har säkert numret på det också, så det är inte det. Men därför blir det ju jätte sådär, ja, vad ska vi säga?
alltså varför sitter och tjatar om det? Det är för att om det är så här att det går för långt med det här att folk trögar sig, då kommer det ju bli liksom en, vad ska vi säga, då blir det en aversion hos många då, att vad fan, kom igen nu. Vad ska du ha? Du har en bild, du har ett nummer på den där grejen och du har liksom all data i övrigt liksom. Fan, nu får du ge dig liksom. Och det är fortfarande bara nej. Jag menar, då, det är som att liksom, då kan man väl säga så här, då är det ju farligt med sådana människor. Det är det ju faktiskt, det är farligt för sig själv och andra. Så. Och möjligen kan man ju ur det perspektivet också tycka att det kanske var bra med, om man hade ett register på folk som är på det viset. Alltså det är inte tillräckligt. Det är inte tillräckligt. Alltså för, ja, det, de måste bara ha väntade situationer, punkt slut. Och de måste vara programmerade för det. Annars kommer alltså besluten att bli helt åt helvete. För allas del. Ja. Och det är väl en sån där lite, man får undra hur stor del, det måste ju bli några offer också i det här, det går inte liksom, det kommer inte gå, bli hur, för alla som rakt igen, det kommer att bli en hel del gnissel också. Och ja, det är ju inte utan att det ser ut som att det, en del av det gnisslet hamnar ju i Sverige såklart. Och det beror ju på att vi befinner oss i den position vi faktiskt befinner oss i. Och därför är det ju extra viktigt att vi gör vad vi kan just nu för att sprida ljuset kring det här. Det är ju liksom hela prylen. Och det är ju någonting som kommer i sin tur dels så naturligtvis påverka situationen här i landet, men det kommer ju också ge återverkningar utomlands i det här. Vi måste ju verkligen alltså framstå, hårt framstå som att vi driver på folkbildningen genom upplysning i den meningen. Annars kommer vi, det blir mycket sämre ur alla perspektiv annars. Vi har inget val. Hur dumma vi än tycker att omgivningen är, så har vi inget annat val än att stå på så mycket vi kan framåt. Hur trött man än är, hur uttråkad man än är, hur less och så vidare. Det spelar ingen roll. Ta en paus. Gå ut och gå. Åk och träna. Gör vad som helst sådär. Men vi måste fortsätta framåt. Och det måste vi göra för alltid dessutom. För den dagen vi slutar försöka sträva framåt i den meningen och ur det här perspektivet för folkbildning och så vidare, den dagen så börjar någonting annat krypa in istället. I oss, i samhället, i kulturen. Och då befinner vi oss snart på en plats vi kommer känna igen. Då har vi gått i cirkel. Och ja, det kanske vi inte behöver prova fler gånger, va? Och Pentagon använder världens största hemliga armé. Den är blyga 60 000 pers då. Och det är undercover operatives då. Alltså de håller på med inrikes och utrikes varianter då. Allt ifrån påverkanskampanjer till våta jobb då, eller motsvarande. Och det kan man ju tycka är lite sådär. Och man har ju naturligtvis de som Pentagon anställda, för då går det ju att ha hur mycket som helst sådär på det viset. CIA har naturligtvis en bra räcka i det här, och därför har man ju så att säga slagit isär det här med att Pentagon ska inte sköta CIAs logistik. Man har ju vävt samman det där på ett rätt så effektivt sätt. Det är ju rätt så stora organisationer här, om man så säger. Men det här är det slut med nu, och det kommer att bli en helt annan ordning. Och frågan är om vi inte har just passerat så att säga, en riktigt stor vattendelare, men det återkommer vi till i det här. Och vi har, som sagt, vi har å ena sidan, så har vi å andra sidan, och det är ju när då det här mycket svåra läget med vaccinpassen då uppenbarar sig på horisonten för Anders Ygeman, så kommer då Omni igen, ofta Omni,
Ja, med det sagt. Pandemilagen uppges kunna slopas redan i höst. Se där ja, tada ja, jaha. Vi drar ner antalet träffar på Folkhälsomyndigheten. Vaccinpasset kan bli försenat, men det är fortfarande väldigt viktigt naturligtvis. Och pandemilagen uppges kunna slopas redan i höst. Är det någon som på allvar tror nu att inte det här handlar om folkbildning? Att det här är ett marknadsföringsstunt rakt igenom? Det är möjligt att det finns lite botten virologiskt hit och dit, men det är inte, som sagt, inte den stora frågan i det här. Det är ju faktiskt lite anmärkningsvärt, det får man säga. Det har aldrig varit så någon gång på jordens historia, men nu är det så. Och mest tydligt är det kanske här i Sverige då. Och det är ju väl det då, för det är just här det måste vara mest tydligt av det enkla skälet att här har vi den, så att säga, bäst dresserade befolkningen. Faktiskt. Jaha, och som sagt, vi har tagit upp det där lite med Södertälje-nätverket och hur det här då egentligen är någonting annat än vad det ser ut som ur en rad olika perspektiv. Och det är garanterat ingenting som man känner till inom det här nätverket. Och för att ta ett exempel då, det naturligtvis gäller alla så att säga kriminella nätverk som finns med telefoner och så vidare. Och klanhärvan som avslöjas då, ledare, mäklare och banktjänstemän gripna, man har tvättat pengar och såna här vidare. Och det kan man ju kanske säga då är ja, förvånande, men det är det ju inte egentligen. Alltså, utan det här är ju någonting som i någon omfattning, stor eller liten, sker med samhällets goda minne eller den djupa statens tillstånd då. Det är inte så att man inte kan tvärnita det där på sekunden om man behöver. Det kan man göra hur lätt som helst. Det där blir infiltrerat på nolltid alltså. Är det någonting de här människorna kan inom underrättelsetjänsterna? Alltså de, om vi säger så här. De där 60 000 på CIA och Pentagon. De där som har bara är där. Undercover-gubbar. De finns någonstans alltså. Det är rätt mycket folk på det viset. Det kan man säga. Ja, och det har vi tagit upp förut och det kommer i medierna här efter allt eftersom då. Och ja, de har väl inget att välja på. Det är enligt uppgift samma sak på TV-apparaterna på morgnarna. Det är tydligen ett jävla mystittande och vi uppskattar naturligtvis att de tar lärdom av det vi förmedlar, och det är bra alltså naturligtvis. De skulle ju annars kunna tänkas att nej, det kan de ju inte det. De har sina direktiv. Naturligtvis, naturligtvis. Jaha. Och det här är ju en företeelse som finns över hela världen med djupa staten. På medieorgan och så vidare. Där man ska kratta manegen ordentligt, och som av en händelse så visar det sig då att det finns ja bombshell photos, alltså det är ja, bombnedslagsfoton då, som avslöjar åratal av möten mellan Bloomberg och ja, kinesiska propagandister. Jaha, den djupa staden finns alltså i Kina också. Nej, ja. Ja, ja. Mm. Är det de här företag som bedriver monopolistverksamhet? Är de också kopplade till det där? Kan det vara så? Ja, det kan vara så. Vi säger inte att det är så, men vi misstänker att det skulle kunna vara det. Nej, vi säger att det är så faktiskt, för det är så. Helt jävla säkert. En annan latch och pryl är det här med fjärrkontrollen av bilar som man håller på med på Tesla då och provar om man kan krocka ihjäl folk. Nej, skämt. Elon Musk är en rätt så intressant figur, det har vi sagt redan för länge sedan att han är en intressant figur ur en rad olika perspektiv. Men för att så att säga, nu var det mer av bilarna som sådana, det går naturligtvis med fler bilar än Tesla där. Det har ju nästan alla sett på de här YouTube-klippen hur man kan då
ta över bilar hit och dit. Och ja, vad ska vi säga? Ja, chaufför träffad av blixten som i film, helt sjukt. Ja. Som en blixt från klar himmel kom det in då en blixt då. Och det verkar ju lite eljest. Det är en klarblå himmel med en blixt och sådär. Ja, ja, men visst, det kanske är så att det kan ju gå att ladda olika lager i atmosfären. Eller jonosfären. Det är möjligt så att det kan hålla på och fifflas med elektroner hit och dit där. Och man får väl kanske, ja, vad ska man säga, så lite väder så går det säkert lättare. Vi vet ju inte. Och det är ju ingenting som någon talar om. Och som sagt, biltelefonen där från 63, den var ju lite äldre än vad många kanske hade tänkt sig att biltelefonen var. Så, och möjligen så är det så att man kan faktiskt mickla med vädret. Och man har kunnat en bra stund, till och med. Om vi ska ta analogin med mobiltelefon så blir det ju rätt lång tid. Då skulle man kunna säga att det skulle kunna ha varit en hel del tilldragelser som har, ja, kunnat ha varit planerade. Sådär, med avseende på hur nyttan utföll av de här olika naturkatastroferna. Så skulle man ju kunna tänka sig. Men det är inte otänkbart i alla fall. Ja, men som sagt, det här med de här fordonen då, då är det väl någonstans så också att det verkar vara lite skenande lastbilar här och var, va? Eller chaufförer som träffas av det. Alltså det verkar vara någonstans. Ja, om man tittar på Sveriges Radio och man tittar på Aftonbladet och det här, man får väl utgå ifrån att de, ja, kör ungefär samma riktning på opinionsbildningen då. Så alltså, de ska etablera en bild eller en manege då, sådär, kratta den. Och ja, kanske är det så att det rent av finns företag som pysslar med fjärrstyrda lastbilar redan idag. Och ja, man vet ju inte, är det samma företag inblandade i de här, eller den elektroniska utrustning som sitter i lastbilarna, så skulle man kunna tänka sig att, ja, de skulle ju kunna ha satt till grejer för att, ja, åstadkomma effekter. Det är ju inte att utesluta helt i vart fall, faktiskt. Och som sagt, det här med teknologin över tid då, och vi tog alltså upp det här med 63-årstelefonen. För att belysa att det här kommer ju inte liksom i samma, vi har ju en uppfattning någonstans i slutet på 80-talet där kom det biltelefoner ungefär då liksom. Ja, som man gick och bära i alla fall. Ja. Men det kanske var så här att när vi såg dem där, då fanns i princip smartphonen. Det kan ju vara så. Och det är klart att om vi följer det här då med att först kan man ju säga att den här undercover-delen då, den här på 60 000 man då, eller så, utröner då vilken nytta de kan ha av det där och testar och har sig och så vidare och sådär. Och sen så de här 60 på Pentagon alltså. Ja, och sen kommer då den reguljära verksamheten in i hanteringen. Och det går ju bra också genom Pentagon till exempel. Och ja, sen så kommer då allmänhetens kännedom om det teknologiska utvecklingsklimatet, men då är ju så att säga den möjliga nyttan av den här teknologin är ju så att säga utkänt ur ett strikt enskilt nyttomaximeringshänseende. Då har de som ser redan tagit den nyttan. Då är ju så att säga samhället redan anpassad till den här teknologin när den kommer. Då är opinionen krattad för det helt enkelt. Jaha, och det går så jävla bra då för djupa staten. Och vi är ju lite ledsna för det här och vi tycker att det är synd. Men Världsekonomiskt forum flyttar årsmöte till 2022. Och ja, Malin Lilja för Omni-ekonomi alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju en tragisk grej naturligtvis, men Greta är ju naturligtvis insyltad i det här då i mediala sammanhang, och det är ju lite som det är då. Hon är ju en stor ekonom då naturligtvis, och man har ju då uttryckt sig då från World Economic Forums sida att det är ju liksom, det är ju bara miljön som kan, eller miljöarbetet eller klimatarbetet som kan rädda den globala ekonomin. Och vi är väl inte riktigt av den meningen då, men ja,
Ingen ny fossilutvinning om vi ska klara 1,5-gradersmålet, säger Sveriges Radio. Och det är ju lite originellt, så där kan man ju tycka. Inte så lite over the top, helt enkelt. Det här med CO2, det är vad det är. Och det här med att kolväten är fossila. Det kan man väl säga är så här att någonstans gör nog gällande egentligen att man tror på att det måste vara fossilt för hela den här bluffen ska vara möjlig att tro på. Det kan ju inte vara cykliskt så här bara. Utan i princip var det från början så, det dog ett gäng dinosaurier och då blev det olja och sen blir det aldrig mer någon olja. Så det är inget cirkulärt system det där inte. Nej, det är det inte. Nej. Men då så. I andra länder, i Ryssland till exempel, där har man en fast uppfattning om att det faktiskt är det. Men det kan ju vara lite fel eftersom Putin är en galen diktator. Ja, som sagt, ingen mer fossilutvinning. Och då kan vi se, om det är slaget förlorat, då får vi se vad som händer då. Det är ju inte hela världen då. På det sättet i vart fall. Jaha. Det går ju så där i Mellanöstern naturligtvis, och lite udda signalvärde i att man redovisar att IKEA är beskjutet av Hamas. Ja, det är ju i alla fall inte, det har inte hänt förut någonsin. Och drar man det så att säga som märke då, nu är det ju Plimsoll-märket på det naturligtvis, men det är ju ändå lite speciellt alltså. Hamas beskjuter IKEA. Okej, ja visst. Ja. Men. Det är ju ett udda signalvärde då, alltså, får man ju säga. Ja, vem vet, de kanske till och med känner till Raoul Wallenbergs gärningar på det. Ett annat vis än vad folk i allmänhet eller kanske svenskar i synnerhet känner till det. Det är ju möjligtvis så, men det kommer ju bli en glad överraskning för alla inblandade parter. Det är vi fullkomligt övertygade om. Och vi tror inte de kommer undanhålla det faktiskt. Det är nog ingen bra grej. Och i USA så är det fullt med UFO:n överallt nu också. Och de här UFO:na, de är ju då oidentifierade flygande objekt då. Och ja, vad ska vi säga? De har flugit runt där ett tag och nu går CIA med på det då, att man gjort det. Och ja, de har inte gjort någonting åt det. Och det kan man väl säga, så att de inte ens har försökt göra någonting åt det, säger ju ändå någonting. Va? Och vi kan väl säga så här att om det inte vore för patenträtten så hade det med ganska stor säkerhet funnits betydligt färre oförklarligheter. Man kan säga att immaterialrätten har nog varit en ganska bra del för att dölja det här också. Vad som egentligen för sig går. Så, ja, det kan man ju tänka på. Det är, ja, länge och det är dåligt och man börjar vända på det. Och värsta skitjobbet i det här, vem som ska dra till sig den bad will och den dåliga opinion som följer på det här, det är ju givet. Man måste ha någon som är, så att säga, som spantad för det. Och voilà, underlivsporslinet. Han ska ta hand om skiten. Det blev som det blev, helt enkelt. Han var till och med döpt efter det, The Delawarean Candidate, alltså underlivsporslinet. Det är ju lite, vad ska vi säga, Guds ironi i det, i alla fall. En som har beskrivit det här jävligt länge och som vi återkommande, ja, kopplar till är ju Kipling, och det gör ju som sagt, eller som bekant då, Vladimir Putin också, och vi har tog ett exempel här om veckan i den saken, och det finns en rad olika, så att säga, textrader skrivna av herr Kipling som är värda eftertanke, kan vi säga. Många förstod det här med kolonialväldets syften och var för det blev som det blev på olika platser på planeten. Men ja, det blev också allt mer viktigt med tiden att begränsa och kontrollera informationsflödena för att kunna möta de motverkande strömningar som skulle uppstå ifall information kom fler till del. Det är så. Och det måste man komma ihåg. Det är så mycket man måste komma ihåg
för många. Och det är ett litet problem. Ja, det är många som tycker mycket om Investor. Och man kan säga att det svenska folket tycker också om Investor, fast inte om. Det är länge och det är djupt och det är dåligt. Och att Investor nu agerar fritt, det är helt uteslutet. Det är helt uteslutet. Och med det så görs det naturligtvis gällande också att det gör inte politikerna heller. Som sagt, inte ens Jimmy Åkesson skulle komma på idén att gå in på Investors kontor och säga, nu är det jag som bestämmer. Det finns inte på en karta. Och han har inte vågat stoppa ut näsan en jävla sketmillimeter någon gång i de här sammanhangen. Det är bara att konstatera nu. De andra är ju inte ens värda och de kan inte ens misstas för att vara någonting annat än vad de är. Och exportkreditnämndens fall så visste man inte om problemet i Vitryssland med Lukashenko helt enkelt. Man hade ingen aning och det är Siemens, alltså ABB Finspång, som ligger i här då. Det är inte liksom tyska Siemens, det är ju svenska Siemens som håller på här nu. Det är därför svenska exportkreditnämnden är inblandad, om man säger som så. Och de visste naturligtvis ingenting då, precis som de säger. Korruption på export kanske, nej, eller något. Jag vet inte. Det är som det är liksom. Och ja, vi med all säkerhet kan vi säga så här. Det förekommer mutor i sammanhanget, det är alldeles säkert. Det behöver vi inte vara ett dugg osäkra på. Och ja, det är liksom, det är ändå de största företagen vi har här i landet. Så ja, det är klart. Det skulle kunna vara något annat, men jag vet inte. Hur som helst, Kalla fakta är tvungna då att ta upp det här. De tar upp det då att vi tvingades valfuska då för Lukashenkos räkning, behöver man säga då. Och ja, Eriksson har väl torskat lite grann för att hjälpa Lukashenko med avlyssningen och kartläggning av befolkningen och så vidare. Det hade han inte kunnat göra annars och så vidare. Så ja, det är väl rätt så motsägelsefullt det här nu, och det vet inte, det behöver bli mer tydligt, det behöver tydligen bli, för annars hade vi redan varit klara, så det är vi inte. Det är också helt säkert. Men, det är bara att stå på. Och ja, som sagt, vi har tjatat om det rätt många gånger, det här med världens första rasbiologiska institut, och Herman Lundborg och det här, det sprider sig, så är det. Adolf Hitler hittade inte bara på det där med rasbiologin då, det är så också. När han gick i skyttegravarna så runt 14 där, så hade de redan varit igång med sällskapet då. Sen, om det var 1906 tror jag det var, från början, möjligtvis 10 då, men jag tror det var 6 faktiskt. Det är, och vilka som var i farten där runt då, det är väl kanske inte sådär, behöver vi inte ta igen då. Vi har en vecka efter att hackers stänger ner då den här pipelinen då. Det är ju ryska hackers då som gör det, påstår man i västerländska ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier i vart fall. Och ja, då så att säga, lyfter då president Biden sanktioner mot den här ryska pipelinen North Stream 2. Och det är ju lite så där kan man säga, eftersom man flaggar för att det ska bli mycket hårdare. Och han då tänks offra då relationen med Tyskland i det här. Han har inga problem med att göra det. Och det är ju naturligtvis väldigt speciellt det här nu. Men det är klart att det är ju det bästa om USA och Tyskland blir riktigt osams för NATOs skull alltså då.
Det är ju faktiskt så. Turkiet verkar vara på gång där lite grann i opinionsbildningen och det hållet också. Då kan ju, eftersom de ändå ligger nära varandra, så kan ju faktiskt Turkiet och Tyskland tillsammans bestämma någonting bra kanske, men jag vet. Och som sagt, det är, ja, den djupa staten i USA är ju någonting som är centralt i det här. Det är därför vi hela tiden tjatar om de här valen och så vidare. Och utan den djupa staten i USA, eller utan en verkställande hand då, den här vita handen, så är djupa staten liksom rätt klen. De här 60 000 gör lite på jobbet alltså. Så där, de finns lite här och var på jordklotet skulle man kunna säga. Eller som jag har sagt, det är nog ingen egentligen som vet hur mycket det där är. Ingen vet hur mycket folk det där kan röra sig om. Totalt sett, det är omöjligt att veta. Och de vet av naturliga skäl därför också inte det själva, för då skulle någon kunna få för sig att vi lägger ihop och ser. Och det är liksom inte önskvärt om man säger som så. Därför så tror vi inte riktigt på att någon vet hur mycket det här kan röra sig om. Ja, det är också trevligt att se era inlägg och sådär. Och Kalifornien, som får anses vara en rätt så demokrattung stat i USA. Det är jordens sjätte största ekonomi, noga räknat. De lägger ner alla restriktioner 15 juni. Och i Sverige, ja, vi behöver lite mer folkbildning helt enkelt. Det är inte moget för att hålla på vidare med något annat. Eller, utan, ja, så sagt, ja. Och då kommer det ju då såna här grejer som att, ja, man börjar snacka om att ovaxade personal på företag då kan avskedas. Och vi har ju haft det där redan med, haft det uppe och tagit upp det här med att titta här nu. Nu ska Scania vaxa. Och det är väl lite sådär kanske. Ska arbetsgivaren säga så, nu vaxar du. Alltså om vi säger så här, Scania, det är ett uppenbart investorföretag. Det är AstraZeneca också, helt säkert. Och ska då, det är staten som betalar för vaccinet också. Och AstraZeneca tjänar på vaccinet. AstraZeneca tillhör Investor. Investor kontrollerar Scania. Så om Scanias personalchef eller chefer säger det är ett krav, annars får ni sparken, så tjänar AstraZeneca och Investor på det. Är det rimligt ens? Eller kan man utesluta helt den möjligheten att någon skulle kunna tänka den tanken? De skulle aldrig göra så. Nej. Någon skulle ju ha sagt något också. Sådär. Och det är ingen som säger det här. Är inte det konstigt? Det är inte ett skitkonstigt såklart, det är givet varför, men ändå alltså. För att hålla lite nivåt på det så får man vara lite sådär. Ja, ja. I bitcoinfrågan så vet jag inte vad vi ska säga. Vi har redan berättat 100 gånger om det här och det ligger CIA i botten. Det ligger Morgan Stanley-delar i det här. Naturligtvis, de har kunnat spåra det här hela tiden. Krypteringen är ju liksom, vad är den värd? Det här går ju ut på att folk ska tro att de kan ha det dolt. De gör ju redan nu, redovisar ju myndigheter att de har ju kontroll. Så här, amerikanska skattemyndigheten kör ju rakt. De ser ju beloppen och vad de är, tillgången och så vidare. Det är väl inga problem. Alltid när det kommer såna här krypteringsappar då, extra säker, lyx, bra mot underrättelsetjänster som sitter och snokar. Jag menar, då får man vara jävla svenskdum för att inte haja. Att det första som händer om man ger ut en sån tjänst, det är att alla människor som har någonting att dölja och inte vill bli granskade, de kommer ju söka sig dit. Och vips har man fått ett helt register med sådana. De gör det ju själva. Man ska inte göra någonting alls, så ska man göra någonting så att säga krypterat och så vidare. Alltså, om man så gör krypto i en bok eller vad man nu vill då. Så, ja, då får man göra det på sidan och sen så liksom, det har inte med
Och det är ju sådana krypton de ägnar sig åt att knäcka ändå, eller förr i tiden. Och nu är det ju, tar det ju nolltid för dem att, för en dator att göra det. De blåser ju det där kryptot på, ja. Alltså den kryptologiska inbrytningen, det snackar vi inte ens delar av sekunder. Det är så lite så det säger vi bara pang. Så det är liksom, det är att tänka till lite här hur man beter sig faktiskt i de här sammanhangen. Och nu då är det ju då panik. Säljer på bitcoin sådär och gamla rävar köper på dippen då. Jag fick någon sån här, jag såg att det var en sån här reklam va? Eller ja, det var ju närmast en reklam sådär då. Ja, det där är lite sådär speciellt. Man får ju fråga då, vad egentligen skapar den här bitcoinen då? Och man, i det fallet så var ju bitcoin som tydligen hade då försvarat sig med då att bankerna drog ännu mer energi än vad bitcoin gjorde. Då kan man väl säga så här, ja men bitcoin är ju liksom en CIA-konstruktion i botten och den är ju liksom, den har ju använts jävligt mycket för då, ja, vad ska vi säga, handel med dem. Produkter eller inom de områden som faktiskt inte lämpar sig för allmän insyn. Sådär. Och ja, har man inte tillgång till en kvantumdator så bryter man nog inte allting som de här producerar. Och det, därför så är, måste man ändå ha ett sånt här, ja, darknet och så vidare. De här grejerna är helt kontrollerade rakt igenom. Och om inte annat så, om inte telekominfrastrukturinnehavaren önskar, så ja, då är de borta på en gång. Jaha, men det paniksäljs i bitcoin och gamla rävar köper, säger man då. Men vi undrar då istället då, vad är det egentligen de här bitcoin skapar egentligen? Det är, vad är det värt för någonting alltså? Och det tog vi förra gången, det här med vad ett värde är och inte är. Det är någonting som är värt lite eftertanken. Som sagt, avlad i synd och uppfödd på lögn, och så älskar svensken sitt självbedrägeri som vi inledde då. Och vi kommer i alla fall framåt i det här. Och när det gäller valet i USA, åter tillbaka till det, så har man kommit fram till att man ska då ge en presskonferens idag och man kommer att försöka få en full forensisk undersökning över hela valet då i Georgia. Och det är ju lite speciellt när det börjar bli hela delstater då. Och det räcker ju för sig, man kan säga så här, att har samma problemställning i flera counties i olika delstater, det, redan där har man ju liksom ett systematiserat fel. Och då måste man helt enkelt, för att ha någon så att säga rättslig garanti eller någon juridisk, moralisk sundhet i systemet, då måste man ju granska det här för att se liksom hur stort det är verkligen. Och ja, det räcker ju med att ha tre av varandra oberoende och det, så. Då är det ju vad det är. Då finns det ju skäl att misstänka att det här finns på fler platser. Och har satts i system. Om det sen börjar dyka upp då, ja, 4G-modem i rösträkningsmaskinerna. Det är, ja. Man kan manipulera dem och köra röster igen och tillbaka datera eller antidatera de här resultaten. Alltså, då är det ju vad det är liksom. Och det här är ju inte exakt det enda då, det har ju, ja, det är ju en såpa helt enkelt och den fortsätter. Och ja, man konstaterar ju från Maricopa Countys sida då i Arizona att ja, man, de här rösterna som, eller datan som förstördes eller försvann då, den var som vi sa naturligtvis, den var redan där innan, de hade den redan och man ville väl se helt enkelt hur vilka kommer att komma på den här briljanta idén och göra stor succé naturligtvis. Och ja, det är ju kanske tråkigt att konstatera att man är, ja, rätt kraftigt betad där alltså det. Ja, och man så valde. Eller rättare sagt, det var obetad krok i det fallet snutt på. Men man tuggade och tuggade på kroken och låtsade sig att det var gott kött. Eller motsvarande, förlåt, en grönsaker måste det vara. Om det ska vara rätt. Och ja, vi är ju framme vid den tidpunkten när Ericsson inte längre ska vara solen i världens största modell av det här solsystemet. Och det är ju inte precis vad som helst när det sker.
det kan man väl säga, är ett signalvärde som är extremt faktiskt. Och det tror jag inte man tillkännager utan att ha någonting som målsättning och baktanke, planering av strategisk natur. Och ja, vad ska vi säga om det här då? Avicii, eller då med betydelsen utan vågor på sanskrit och pali, är inom buddhismen den lägsta nivån inom naraka, buddhismens helvetesvärldar alltså. Där mest elände och plågar väntar den som återföds på grund av grava illgärningar som begåtts under tiden som levande. Ja, och sen kan man ju så att säga tolka det ur ett karmaperspektiv om man vill. Namnet är ju valt naturligtvis av den som kallade sig Avicii, så är det ju. Och Eriksson har ju varit vad det har varit i olika sammanhang, inte minst ur ett underrättelsetjänstperspektiv sammanhang, kan man säga. Och ja, spridningen över globen, den är ju inte obetydlig. Vi slår ett slag för Johanna Jos bild på Stockholm Globe Arena, numera Avicii Arena. Och där Vladimir Putin, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump och Xi Jinping har förstoringsglas och lyser med ljus ifrån verkligheten. Vi har en viss idé om att vi hade det på känn, helt enkelt. Ja, det är ju som det är, naturligtvis. Och ja, det gick inte så lätt som vi en gång trodde, eller jag en gång trodde i alla fall, men jag har försökt få folk att förstå att vi måste bita ihop här, det må ta emot, men det blir så ibland, nu kör vi liksom igen, kom igen nu här. Ja, och det är så det är bara att tugga is och stå på. Ja, och anstränga sig naturligtvis. Jaha, ingen på denna planet skulle behöva svälta eller vara uteliggare om inte det som egentligen styr hade velat detta. Jaha, punkt slut, så är det. Det är bara det. Och det skulle inte finnas några krig heller. Nej, så är det också. Det är ett sätt att koka ner det på som vi tycker är föredömligt. En lite kul grej, det är när man från ur SVTs synvinkel tycker att vi har gjort rätt och som sänt det här och säger med glimten i ögat, ja, som en halvskojig grej eftersom Bodström sa som han gjorde. Och då känns det lugnt, säger den här Patrik Ekvall efter att ha anklagat en bulgarisk världsrekordhållare i höjdhopp för att ha stoppat i sig otillåtna substanser. Ja, vad ska vi säga när det gäller moral? Ekvall här verkar vara ett föredömlig, eller antingen är han helt dum i huvudet eller så är han helt dum i huvudet. Så då, kan vi säga. Och ja, han är en imponerande kille helt enkelt. Det får vi ju säga. Det var hon Stefka Kostatinova förresten var, va? Men ja, vad ska vi säga? Svensk media är vad det är. Och med sina prestituerade så då är det som det är. Och det kommer att bli som det ska. Och det är ingenting som de som har betett sig som de har gjort kommer att uppskatta. Det finns ingen möjlighet. Och för då hade de så att säga talat om vad de har gjort och varför. Och att ingen av dem skulle ha förstått det här. Nej, så är det inte. Ingen chans liksom. Om inte annat så kan säkert Anders Lindberg tala om för dem. För han har ju bytt riktning ordentligt. Säger vi nu för att se vad som händer. Naturligtvis. Ja, det är många saker det här. Vi har aldrig haft demokrati, säger ju Benjamin Netanyahu, och det går lite si och så med alla möjliga fronter för den djupa staten. Och den norska premiärministern, hon medger ett misslyckande i Afghanistan som land och drar tillbaka de norska trupperna. Och jaha, hon Solbergskan där, hon slänger på lite smink där då för att inte husse ska bli galen och börja hämnas. Men det är som sagt är ingen risk alltså. Det, ja, man egentligen så är det ju så här då, man slänger på det här sminket för att det ska se ut som man inte ska förarga
husse då. Så. Annars kan ju vem som helst räkna ut att om det här hade varit the real deal då istället sådär. Och Norge fick för sig att dra tillbaka trupper. Då hade ju telefonerna stannat i Norge på en sekund liksom. Och kraftförsörjningen skulle paja ur direkt. Det skulle bara bli ett jävla kaos liksom. Ja, det skulle bli det strömavbrottet i Argentina och Uruguay. Det är ingenting mot vad det skulle bli i Norge rakt av alltså. Och Norsk Hydro skulle... Det finns inte helt enkelt. Det, glöm det alltså. Och oljebolagen också. Så det, ja. Ja, och det är bara så. Ja, och då gör man det här då för att det ska se ut som det ska se ut nu. Alltså det man gör här för att inte förarga husse då. Så därför händer ingenting. Ja, man sminkar över det lite så att man kommer lite så alltså förklaringar till varför och så vidare. Så där. Det är det som är sminket då i det här. För var det rakt och enkelt, då hade det blivit som det har blivit på andra håll, om vi säger som så. Medan den här kampen har fortgått på olika täter då. Jaha, och Rolls-Royce utvecklar ett mini-kärnkraftverk. Det har de säkert kunnat hur länge som helst. I de här sammanhangen, kopplingarna mellan Rolls-Royce och ABB Siemens. Det är det här Siemens som har då hållit på med fiffiga affärer i Vitryssland och där exportkreditnämnden är inblandad, det är det Siemens, alltså den svenska exportkrediten, inte den tyska. Ja, och vi får väl återigen poängtera de här företagskonstellationerna, de är vad de är, de har de beroende de har och den historik som de har också. Och vi kan väl säga så här att med avseende på ASEAs forna logotyp så är det inte alldeles säkert att Siemens har alltid haft det inflytande som har förespeglats allmänheten. Och fortfarande gäller nog det förhållandet att Siemens är inte till någon liten del styrt av Investor. Så kan man säga. Mm. Och Rolls-Royce utvecklar mini-kärnkraftverk. Vad spelar det här för roll då? Jo, det är de här turbinerna återigen som är liksom prylen i det här. De här turbinerna, det här är ju som ett turbinkonglomerat eller turbinkartell.com skrev vi då sådär. För att vara lite roliga då, det var inte ett skitkul egentligen. Men vi ser det i alla fall. Ja, och de här firmerna då, de gör till exempel flygplansmotorer och sådana här grejer. Alltså det är samma lilla fiffiga kluster och samma grupperingar bakom där. Och det är väl inte ens frågan om Boeing och Pratt & Whitney och Rolls-Royce och de här. Ja. Det är programvara och det är internet och det är trallala någonstans i den här näringskedjan. Den informationsteknologiska näringskedjan, ja. Den är vad den är, den där kedjan. Det kan man ju säga. Och ja... Vi har väl fått en Jonas Bäckstrand på ordförande och ställföreträdare generaldirektör på statens haverikommission är ju intressant. Alltså så här i tider av uppvaknande och informationsrörlighetsförändringar. Jaha, vi kan väl konstatera att han, om man då tillhör då myndigheten för samhällsskydd och beredskap så finns det ju den är naturligtvis opolitiskt oberoende den här myndigheten. Va? Alla kan nu då som konstatera efter de senaste åren att det är förmodligen kanske inte så. Alltså. Den är kanske politisk och den politisk är den tammefan styrd också från Nationalsgatan 8. Som sagt, det går smått med så här, åthutningarna från det politiska hållet. I den meningen. Det finns inte helt enkelt. Det är bara så. Och det tror jag inte så behöver diskutera längre. Men det är som sagt. Antalet alternativa medier i det här landet. Om vi ska hålla oss till det. Internationellt får vi förstå att det är så. Men i det här landet som faktiskt har tagit den här frågan. På ett hedrande sätt. Och kanske till och med säger att vi har inte begripit tidigare. Och därför har vi hållit käften. Låter man bli att säga det där.
den ramsan. Ja, då får man fan finna sig i också att det är svårt att missa det här. Vi sitter och beklagar oss för att sista man inte, men de som påstår sig stå långt fram, de har inte förstått det här, menar de då, eller är det så att de har förstått det men skiter i att prata om det av en anledning, eller är det så inte? Vad är det för någonting då? Ja, och så vidare. Jonas Bäckstrand där verkar ju vara då säkert väldigt oberoende då, i och med att MSB finns inblandat. Och ja, vem som blev chef där, och så vet det redan. Ja, vi hade under gårdagskvällen i landet problem vid ett antal vattenkraftverk. Och inte exakt vilka jävla verk som helst hade problem. Och sen gick då internet ner i regionerna kring de här kraftverken. Och det här var tydligen väldigt komplicerade fel. Det gick liksom inte att förklara. Och till saken hör ju att man har byggt då en, ja, vad ska man säga, en rymdstationsliknande transformatorstation då i anslutning till de här. Och nu var det inte den det var fel på, utan nu var det i själva verken här, och som det förefaller ha varit någon form av, så att säga, mjukvaruproblem, som, någon form av mjukvara som hade blivit lite konstig helt enkelt. Ja, hur nu, och det lär ju vi får veta inom den närmsta framtiden i alla fall. Det dröjer ju nog lite. Men just det här med vad de här kraftverken har för försörjningsobjekt, det är intressant alltså. Och ja, jag ska väl inte sitta och, för jag har så att säga, vi ska inte gå för händelserna för långt i förväg, så vi sabbar någonting som någon har tänkt där då. Ja, hur som helst, det ska vara liksom den stora manegen ska vara krattad, men ni anar ungefär att det liksom de får ju strömmen någonstans ifrån. Och om det här handlar om det stora spelet och sådär, ja, då måste man ju förr eller senare måste man ju ta befälet över, så att säga, kraftförsörjningen någonstans också. Så är det också. Och vad ska man säga, det kan ta två riktningar från de här kraftverken, så det kan gå västerut och det kan gå söderut. Så det kan gå mot Trondheim och det kan gå till Amazon i Eskilstuna, höll jag på att säga, men ja, och sådär. Sen händer en massa saker under natten då. Amazon blir utsatt för hackerattacker och så vidare i de här, och ja, det är en rad olika händelser under natten till idag nu alltså som sker, och det är ju jättespeciellt. Och man varnar då nu för elkris i sommar också i det här sammanhanget. Och det är ju då någonting som är lite speciellt, får man säga. Nu. Nyss så kunde vi konstatera att DI pratar om att Rolls-Royce tänker bygga små kärnkraftverk. Och det är ju inte så att Norrland behöver någon ytterligare el, det är ju inte det. Utan den behövs i Skåne. Det är ju där som liksom produktionen är. Och hur prisbildningsmekanismerna ser ut i de här sammanhangen, det är ju hårresande alltså. Det är ju som ett skämt att det här fungerar. Alltså det är så långt mellan Skåne och Norrland i det sammanhanget, så de kan inte ens kommunicera. Om de kommunicerade så skulle de konstatera att det här, det är ju någonting som är helt galet helt enkelt. Vad fan är detta för någonting? Vad är detta för någonting? Ja. Hur som helst, elkris i sommar då. Ja. Det är ju lite som det är. Det är faktiskt. Och då kan man ju undra då, om det blir elkris, så ska man då börja och förbjuda körning med elbilar under sommaren då, eller vad fan är det frågan om? Eller ska man inte köra bil då alltså? Ja, vi fick ju inte ta fram mer fossila bränslen i alla fall. Det var ju uppenbart i alla fall från Sveriges Radios sida. Ja, ni hör ju för fan, det här låter ju bra alltså. Det är ju, ja, Region Västernorrland då, kan vi ju säga då, man kan säga utbildningstiden i folkbildningen här, den är ju utdragen nu till 31 maj. Det är ju som, ja, sådär. Och i Norrland har vi ett Indien. Och det är möjligt att man vill poängtera det, att nu får ni ta med fan rycka upp er här alltså. Ja. Men de skriver ju i alla fall. Och det är ju som det är då. Och
vad ska man säga, det är en lustig dans det här när man får se myndigheterna göra sig eller krumbukta sig på det här viset. Och hur svenska folket reagerar. Och man får väl säga då att det här med att det ska bli dödsstraff på de som inte vill vaccinera sig och så vidare. Det ska man nog se ur perspektivet av att, ja, det finns ju troll som kan skriva på den sidan så att säga. Det kanske man ska tänka på och ja, det kanske höjer engagemanget hos folk när man ser att det är så illa. För man förstår att man kan inte skita i det. Det går inte. Problemet ligger ju kvar då. Och då får man det över sig förr eller senare. Och kanske med en sån jävla kraft så det inte går att hantera. Det är bättre att förekomma än att förekommas. De flesta kommer att komma fram till den slutsatsen. Det är helt säkert. Jaha. Och ja. Taiwan har en massa chipstillverkning och inte i potatissammanhang utan mer i halvledarsammanhang då. Och hur hamnar det i en sån så att säga monopolsituation? Hur kom det, alltså det här med strategiska produkter, vänta här nu. Om strategiska produkter är en sån grej som man måste ha för att skydda landet och så här. Och det vet alla militärer så, och som håller på med strategisk planering. Helt säkert. Det finns inte något annat. Det är bara så. Men hur kommer det sig att man lägger då, inget land protesterar mot att ett land tar hand om de här strategiska produkterna till en så stor omfattning? Hur kommer det sig att det inte militära strateger i något enda land har hållit... Alltså det finns ju en myndighet för strategiska produkter och sådär. Till och med en hel myndighet. Kommer inte de på det verkligen? Eller? Hur kan det annars vara? De tyckte kanske att det gjorde ingenting. Hur kan det komma sig? Hur är det med den här kontrollen då på det här? Den här tillverkningsverksamheten. Vem kontrollerar den egentligen? Vi kan väl säga så här. Det lär ju inte vara någon annan än den som kontrollerar de myndigheter som ska tillse säkerhetssituationen för de strategiska produkterna. Det lär inte vara någon annan. Det kan inte vara någon annan. Det är helt omöjligt. Med mindre att de är kompletta idioter eller inte har varit en enda dag på jobbet eller motsvarande sådana saker. Och det är helt enkelt inte trovärdigt. Så är det. Jaha. Och Kerstin 69 fast i okända pensionsfällan. Vid det här laget tycker man att folk borde ha kunnat räkna ut då lite mer då, så att Aftonbladet inte behövde köra den här snyfthistorien med att Kerstin 69 då inte fick någon pension. Alltså all den stund som den här finansiella tillgångsprisinflationen träffade börsen, då skulle man kunna säga så här, då hade det varit lite smakfullt kanske att börja angripa det här, för då kunde man ju knappast missa vad som skulle komma. Det var ju liksom så, sett ur perspektivet vad som hände i övrigt dessutom då, med skuldsättning och så vidare. Det är ju vad det är, det gjorde man inte, och därför kommer folkbildningen i det sammanhang som jag uppfattar, eller som jag anser i alla fall, för sent. Jag tycker att det kommer slå tillbaka nu det här, att men det skulle ni, det här, ja, vi fattar sådär att vi lurade, men ni skulle ju faktiskt ha så, det hjälper inte att göra nu, ni har ju gjort det med flit för egen nytta, det tidsfördröjningen säger ju det, annars hade ni gjort det då faktiskt. Så det där är för sent. Det där kommer att bli dåligt. Pensionsfällan är vad den är. Alltså, pensionsfonder uppbyggda på finansiella instrument i finansiell tillgångsprisinflation i ett sånt klimat. Det kommer bli en verklighetsanpassning och den kommer inte bli rolig. Punkt. Och det är vad vi har att hantera. Eller då vad som nu
sätts att representera befolkningen ska hantera. Den här, det som sitter nu och ska representera befolkningen har ju inga sådana ambitioner att hantera det här och har aldrig adresserat det här lilla problemet överhuvudtaget någonsin. Men det tror jag faktiskt att de flesta har kommit fram till nu som ser det här i alla fall. Jaha, och ja, man kommer fram i olika böcker då, State of Fear då, hur det här är i Russia Today då. Man visar då den här oetiska psyopen då, som det här är med corona då och covid-19 då, för att kontrollera befolkningar och så vidare. Men som sagt, jag tror inte vi behöver fördjupa oss mer i det. Det man kan fördjupa sig i, det är naturligtvis, eftersom folk är så förtjusta i det här med, ja, det finns någon då sådär. Och då kan vi ta upp det här i ljuset av det här med att vem är part i målet då? Eller rättsliga, vilka är de rättsliga parterna här alltså? Och då kan man ju ta ett sådant praktexempel, så man säger att det är satanister som bedriver den här verksamheten, de pedofilar och dricker blod och lalala, och mycket roliga hattar och mössor och sådana här, lalala, liksom. Ja, men visst, okej då, vi säger det. Vi går med på det, säger vi, för hypotesens skull. Då. Det är satanister. Och så ska vi säga där, ja, då ska vi då, vad ska vi göra då? Ska vi väcka talan mot satanisterna? Det här verkar otroligt svårt för många att förstå alltså. Ska vi väcka en talan mot Windsor-familjen? Hela familjen kollektivt då? Har alla varit med om allting där? Ska de dö för det då? Eller vad är tanken här nu liksom? Ska vi ta någon annan obskyr gruppering som inte går att fastställa som en juridisk person, en rättslig entitet då? Eller måste vi inte ha det? Och allra bäst när man börjar snacka om de här Nürnberg-historierna, det är ta med fan helt otroligt alltså. Alltså är det en sak som man bör lägga till märke till tidigt i det här? Det är ju liksom att det var ju först långt efter som man bestämde sig för att stycka upp det, men det var ju liksom, det var ju naturligtvis, man kan säga så här, i samma anslag som man bestämde att Marcus och Jakob Wallenberg inte skulle åtalas i Nürnberg. Fast man hade frytat tillgångar och den här grejen med Investor och så. Man kan lätt säga så här. IG Farben splittrades inte då. Utan det var en process då sen. Antitrustlagstiftningen av Truman då, som Truman Show liksom. Ja, hur som helst. Men det gick aldrig att väcka talan mot IG Farben. Rättegångsdelen hette ju då IG Farben-delen, men det var inte som bolaget som sådant som rättslig person som blev part i målet. Det var individerna i det här. Det gick inte att sätta IG Farben i fängelse eller sådär, liksom, eller döma till dödsstraff eller sådana saker. Man hör inte ens om vilka ekonomiska kompensations- eller vitesbelopp som utdömdes. Vad kan det bero på? Men försök för all del då. Stäm frimurar. Vad fan liksom. Ja, men eller hur liksom. Jag menar, det måste finnas en rättslig part som man adresserar i de här sammanhangen. Varför kommer EU med förslaget om att bolagsstyrelser ska få ett förändrat ansvar? Varför kommer det nu? Varför är Investor kritiska mot det öppet? Det är stacklat, så de ska vara kritiska mot det. För att folk ska se det, för att folk ska förstå det. För att optiken ska vara begriplig. Så är det. Ja, som sagt, det gäller ju att adressera rätt frågor i olika sammanhang. En annan sån här grej då, det är när New York Attorney General says Trump Organization under active criminal investigation. Fantastiskt. Fantastiskt. Och det var lämpligt att basunera ut så där. Om det är förundersökningssekretess till exempel, är det en skyldighet att
Och man meddelar alltså att man har meddelat Trump-organisationen det här. Ja. Ja, ja. Det var ju fint att man meddelade att man har meddelat det. Men var det ens smart att göra det? Jag menar, om det nu är en brottsutredning pågående, är det så jävla bra liksom att tala om att det är det då? Med mindre än att den är klar och inte kan påverkas och sådana saker. Ja, man får väl anta att om det nu har begåtts brott i Trump-organisationen, att de är medvetna om det i så fall, och då är det ju tacksamt om någon talade om det innan, så kan man ju förbereda då både process och underlag och så vidare i det sammanhanget. Ja, ni hör ju. Som sagt, man får läsa nyheterna för vad de är ofta, och när FN och Israel, som sagt, som vi börjar, har samma bakomliggande intressen till sin grund, så är det ju lite speciellt när Frankrike uppges förbereda en resolution i FNs säkerhetsråd att kalla då Israel-Hamas-frågan då en riktig kris, och man ska uppmana till eldupphör i det här. Mm. Frankrikes roll genom historien är vad den är, också helt uppenbart och säkert. Det är som det är nu, och i Sverige har vi en svensk kyrka, och det är en stor historia när det gäller den lutheranska delen, och ja, makt i vad det är, och nu fördömer den svenska kyrkan feminister för att försöka skydda kvinnliga områden då i det här. Man är alltså en transkyrka. Ja, det är så. Och fundera lite på vad det är för något, faktiskt. Stockholmarna rundar kön och bokar dos två gånger. Antar de tar första dosen två gånger istället, så har de fått två doser. Jaha, det här vaxregistret, hur kommer det användas då? Så här, och man kan ju säga så här, om man finns man i vaxregistret, så kanske man inte behöver rösta framgent, vem vet? Det är ju ett sätt att se på saken, och en möjlighet som öppnar sig. Om det visar sig att det här är någonting annat än vad som har förespeglats allmänheten. Mm. Det allmänna omdömet är i alla händelser i så fall lite sviktande. Så kan vi säga. Jaha, och hackerna bakom det här Colonial Pipeline-attacken då, de fick då 90 miljoner i bitcoin, som då myndigheterna lätt spårade var de fanns någonstans, och dessutom omfattningen då, hur mycket pengar var det då? Det var väl ändå lite tjusigt. Ja, så mycket för den dolda världen och så vidare. Det var inga problem alls, och som sagt, CIA skapade Bitcoin, och det finns inget värde i Bitcoin. Det bygger helt och hållet på ett förtroende för att det här ska vara värt någonting. Men när allt fler fattar att det här finns inom ramen för telekominfrastrukturen, och ja, det är liksom längst ner i hela systemet, så ja, då är det väl vad det är liksom. Kan de spåra det, kan de stoppa det? Så är det också. Så vadå liksom? Det är inte värt någonting egentligen. Det är en CIA-produkt helt enkelt. Och ja, ny gangsterkung då kör man då. För man har ju avlyssnat en del sådär. Och då måste man ju mildra domen för det. Och det blir en liten rävjakt då. Och en kurdisk räv som håller på och fifflar och grejer. Och ja, vad ska vi säga? Underrättelsetjänster är vad de är. Och de här 60 000 på Pentagon och CIA där. Och de gör vad de gör. Sådär. Och, ja. En del saker, det måste växa organiskt. Så det kan inte bara uppstå någonstans ifrån. Så är det också. Alltså, det kan inte komma från en dag till en annan, så dyker upp en megaorganisation som ingen hade sett, ingen kände någonting och så vidare. Och bara liksom, och utan reklam liksom. Ja, nej. Det så går det inte till, naturligtvis. Det måste ju växa organiskt underifrån och måste hållas dolt så länge det går. Och så vidare. Och sådana här saker. Det går inte annars. Faktiskt. Jaha, och
Inge blev lurad på 3,6 miljoner i den här bitcoin-svängen då. Och bedragaren är gripen, och det kan man ju tycka är bra möjligen. Men ja, å andra sidan så... Det är vad det är. Inger skyller på banken då som har gett henne lån för lättvindigt. Och det kan man ju tycka att det är en skyldighet för banken att hålla, så att säga, lite koll på det där. Men då, man får väl också säga så här, det är samtidigt kanske dags att befolkningen ställer sig upp och säger, vi går inte med på att ha det här jävla idiotiska systemet. Vi tar bort alla skulder i bankerna, punkt slut. Och därvid gör vi bankerna helt insolventa, och sen förstatligas den här kontostrukturen och läggs under Riksbanken. Ja, och sen naturligtvis ska Riksbankens ledningsfunktion och vidare funktioner revideras å det grövsta. Och sen får man ju, så att säga, i det här, i, det blir ju ett lite längre perspektiv, under en övergångsperiod, man ska dit i alla fall så. Och så måste man göra det så smidigt så att det inte blir kaos där, den socialpsykologiska ordningen eller manegen då, så den måste vara krattad tillräckligt för att kunna göra det här. Och sen är det ju naturligtvis ingen svårighet med att införa ett betalningsmedel som är lika fungerande som dagens betalningsmedel, bortsett från att man inte ska ha den här bieffekten med sig då, att det blir en ackumulerad räntekostnadstillväxt som gör systemet skuldmättat då. Men i alla fall, då går ju den här e-kronan i det här till exempel och sådär. Men det är också, då blir det ju svårt samtidigt då, att eftersom folk, ja, så att det enklaste sättet att få en svensk att säga nej till en miljon, det är att säga att alla andra får också en miljon. Då vill de inte ha den. Det är lite så alltså. Utan det är ju liksom hela tiden ett, om du får mat, husrum och allt det här liksom så. Ja, vill du ha det då? Så att, ja, men alla andra får också. Det är inte lika roligt. Sådär. Men det kanske är så att man, ja, så att säga, det är uppenbart att Inger har ägnat sig åt spekulation, får man säga, va? Och möjligtvis är det så att ägna sig åt spekulation inom ramen för ett system som faktiskt är ett pyramidspel eftersom det bygger på efterfrågan. Alltså bitcoin har inget inneboende värde. Det är alltså att det inte finns en efterfrågan, utan det är ju så att säga att utbudet är bristande, det är vad som skapar efter den relativa efterfrågan, och att det här är så jävla, och sen tar man då, så att säga, ja, det är ju inte fiat heller, det är liksom, det är ex nihilo och ex nihilo och sådär, alltså det, eller avvarade ljus då, men hej och hå, det där är ju liksom, det är fult spelat bara, men alltså det största värde som någonsin kommer kunna åsättas en valuta, det är det gemensamma ansvaret i ett samhälle som har valutan som betalningsmedel. Det är vad det är. Faktiskt. Och ja, det är som det är. Och så kan man ju faktiskt sätta det där ur ett globalt perspektiv, om man då, så att säga, sätter i BIS och IMF och de här under, så att säga, internationellt fögderi, och sen kan man ju, så att säga, i den meningen använda de här kvantumdatorerna för att, så att säga, mäta ett lands växelkurs på sin varuproduktion eller realvärdeproduktion i vart fall. Så en del tjänsteverksamhet kan du väl smita in där, men ja, ni hajar det där. Kryptoraset accelererar, bitcoin dippade drygt 36-40% under morgonen här då. Det var ju rätt så rejält. Och inte bara Elon Musk klarar av det här. Och det här är ju en medial grej naturligtvis. Annars skulle ju ingenting förändras. Och redan där borde folk faktiskt förstå vad det här är för någonting. Det är en våg av uppsägningar i Swedbank efter kraftigt kapade bonusar. Och sammanfattningsvis så kan man ju säga då att det betyder att man inte alls förväntar sig en finansiell sektor som växer i det här. Och det är väl veckans understatement då, om man säger så här, ur perspektivet att alternativen som börjar synas vid horisonten, det är ju så att säga att nolla. Det här är då bankerna borta. Och sen kan man väl säga så här att, ja, telekominfrastruktur måste nog anses vara en nationell säkerhetsfråga. Och det ska inte ligga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen, punkt slut. Så. Ja, och betalningsinfrastrukturen får nog gå för att vara hyfsat allmängiltig ändå. Sådär.
Det är svårt utan den att bedriva handel med varor och tjänster, faktiskt. För landet, ja. Och det kanske inte heller ska ligga i händerna på ett fåtal som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Nej. Ja, med det, kära vänner, så är det inte längre onsdagsmys, höll jag på att säga, men det är det väl. Men vi har kommit en bra bit på vägen i den här veckan, och om inget sensationellt inträffar då, så hörs vi väl under fredag eftermiddag. Och med det så tackar vi för ert bistånd och intresse och gåvor och bidrag och er fördjupning. Och ja, som sagt, vi tycker ni är världens bästa internetpublik, och vi är faktiskt rätt säkra på att det är med verkligheten överensstämmande. Okej, vi önskar er en trevlig piglördag.